Så där, på det här stället då ska själva hej och välkomna till Duodigma Extra med mig Figge och en helt ny vecka. Och jag är på 90GQ. Det första jag tänkte börja göra är att gratulera herr Stemsite som troligtvis kommer upp i 200 000 subscribers idag. Just nu när jag kollade, klockan är 11:30. Så har han ungefär 30 subs kvar till 200 000. Så han borde ha det egentligen nu då, när den här videon kommer upp. Och det är ju enormt. Det är humongous. Vad tänkte jag göra då? Ja, jag tänkte börja med att tala lite om igen om den nya kanalen jag har. Och det är ju då Figgen och Whippit, eller Figwhip som den heter. Där vi snart upp i 4000 subscribers och har släppt den första videon idag. Och det är från den nya världen som vi kommer ha som Let's Play-värld där vi kör egentligen från början. Sen kommer vi även då, om det är på tisdag eller onsdag, så blir det härifrån på 90GQ. Vi kommer köra lite adventure maps, vi kommer testa The Dropper här i veckan bland annat. Så att länk till det finns i beskrivningen, så att gillar man Minecraft så tycker jag att man ska hoppa in där och titta. Vad ska jag göra här då? Jo, jag håller ju på med min gruva och jag har inte en pickaxe på mig. Vilket jag behöver egentligen. Det jag skulle kunna börja med, det är ju faktiskt bygga mitt hus. Vi gör så att vi tar en paus från gruvan. Jag har ju väldigt mycket stenmaterial. Så att vi ska börja bygga en smedja, tror jag. Jag har lite planer på hur det ska kunna se ut. Och jag har ju spenderat väldigt mycket tid med att hugga sten här, som ni ser. Och det innebär att jag har enormt mycket sten som jag har bränt och gjort det till vanlig sten och inte cobblestone då. Så att jag tänkte börja med smedjan och försöka göra någon typ av layout för den. Jag vet inte riktigt vad jag ska basera smedjan på. Men jag tänker ett litet hus och sen en utomhusdel där själva städet står, eller anvilligt. Som det heter på engelska då. Vi har haft val i Sverige också och får en ny regering, men det är inte riktigt klart för det är en väldigt intressant politisk situation vi har. Jag tänkte inte tala alldeles för mycket om det. Det jag tänkte börja med i alla fall, det är Stone Slabs. Och försöka hitta en bra plats för min smedja. Och vi kör väl här. Jag vet inte varför jag har satt facklorna i hål här, det är ju fult och korkat. Så att vi tar väl och bygger den här. Och jag ska försöka nu att inte göra så små byggnader. Det händer att jag ofta gör alldeles för små. Så att vi börjar med en där. Och sen en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Där någonstans. Blir det rätt? Nej, vi får ta bort den gamla stenpickaxen. Alltså det är... kommer inte kunna gå och arbeta utan pickaxe. Kommer inte gå. Hade inte jag lite järn också någonstans här för mig. Som vanligt så har jag det väldigt rörigt i mitt inventory. Och jag får ju bygga något typ av lager eller kistrum sen. Där vi kan ha sådant. Och tanken är att det ska bli en gruvby det här. Så att det är inte jättemycket bostadshus utan mer funktion. Hus. Nu ska vi se. Kan vi göra så här då? 1, 2, 3, 4. Och där kör vi dörren. 1, 2, 3, 4. Så. Och sen blir den där bra, tror jag. Så det här blir själva husdelen. Sen ska vi då ha en utomhusdel. Och för det behöver jag en spade. Och det är där själva elden kommer att vara. Det är där själva arbetet med metaller och grejer sker. Och det är ju som Minecraft. Man får ha lite fantasi. Det tycker jag är halva spelet liksom. Även om det är så att man inte kommer ha en
Nisse som står och knackar metall hela dagarna med sin hammare, för det finns ingen hammare eller nissar heller, så får man tänka att det skulle kunna vara så. Man får leka lite i huvudet helt enkelt. Och det är viktigt tycker jag att, och det är väl det Minecraft är väldigt bra på också, att det gör så att folk får 1, 2, 3, 4, 5 tänka lite. 1, 2, 3, 4, 5 och använda sin sin fantasi liksom. Så där, på det här stället då ska själva vad heter det? Smedjan vara. Så jag tänkte börja med en platå här. Som kommer vara så här. Och sen behöver man ju, istället för att ge trappor här upp, så kommer det vara så här då. Oj. Så. Så. Fylla igen den här bara. Så att det här blir arbetsytan som smeden kommer få stå på, så att säga. Och sen kommer huset byggas här. Där vi behöver då är frågan om det ska vara ett hus som står på såna här då. Det får bli lite upphöjt, en luftgrund helt enkelt. Så. Sen tänkte jag, och jag älskar de blocken som just grund. Jag börjar bli förkyld. Det är så här grund. Mm. Det här, perfekta grundblock. Jag älskar dem verkligen. Jag tänkte göra huset i sten. Och vi har ju lite mer möjligheter nu också. Så. Och sen ska vi ha en stycken dörr. Och det blir frågan om man ska göra lite osymmetriskt så, typ. Nu har inte jag tänkt riktigt hur golvet ska läggas här. Men vi lägger nog något form av trägolv. Och vi har ju birch hade vi på oss. Gör det lite ljust och fint. Så att om man gör något sånt. Att man sätter dem så här. Sen får vi improvisera lite där borta. Sen ska jag komma upp ur det här hålet också. Men det är ett senare problem. Ser vi lite ljust och fint. Så. Och, ja, vi hade ju massa dirt. Ändå flytta sängen känner jag. För den har stått nere i det där hålet alldeles för länge. Så där. Sen det här då får vi ta och lösa. Så det ser lite vettigt ut. Och hur ska jag göra det? Utan att det ser alldeles för kackigt ut. Frågan om man gör så där helt enkelt. Sätter dörren här så får det bli ett hopp över. Nja, vi behöver hyxa också. Kanske skippa den där idén med stöttorna. Tror vi får göra det. Vi tar bort stöttorna helt enkelt. Och sätter double stone brick all the way. Vi tar bort det här också faktiskt. Det är också trevligt med Minecraft att även om man gör fel så går det att rätta till, även om det kanske tar lite tid. Och det är bättre att göra fel nu så man kan rätta dem än att man kommer på efteråt att oj, jag skulle ha gjort så där istället. För då är det jobbigt. Någonting jag önskar med slabsen är att man skulle kunna sätta liksom en annan typ av slabs, kombinera slabs liksom. Framtida önsketänkande. Så.
Det som också har varit en nyhet i övrigt är ju att Microsoft ska köpa Minecraft. Eller om de köper Mojang. Ingenting verkar helt klart. Och det förväntas att det också kommer nyheter om det här under dagen. Så ni får väl hålla koll på nätet. Jag har inte haft tid att läsa än, utan det tänkte jag göra efter jag spelat in det här. Då ska vi se. Så blir det istället. Och sen vad sa jag? Det ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6 och sen pluff. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pluff. Så. Då har vi en grund. Och det, jag vet inte om jag ska göra i bricks. Fast jag vill ha det lite grått liksom. Men vi kör nog ändå dörren här. Och då kan vi göra så där istället. Så blir det en liten luftgrund ändå, även om den inte kommer synas. Men vi vet att den finns där. Byggde jag lite större än jag gjorde sist, måste jag ha gjort. Ja, det är sånt som händer. Då måste vi leta björk sen. Någonting vi skulle kunna göra för att bryta upp lite här, det är att göra såna här. Det är 91.8 och sen sätta ihop dem så här, så får vi chiseled stone. Då gör vi en portal så. Och en portal är faktiskt egentligen, det betyder bara att det är så här som man går igenom. Sen gillar jag att ha lite annorlunda hörn. Och hopp. Fast det blir fult med det. Så då får vi flytta dörren ändå. Kanske ska ha dubbeldörr här då. Så. Så löste vi det problemet. Tjoff. 2, 3. 1, 2, 3. Och 1, 2, 3. Sen frågan om man ska ha ett sånt här istället för ett klassiskt tak, att man kör ett sånt tak. Alltså att det blir högre här och att den här stannar vid 3 så. Och då måste jag nästan börja med det. Och frågan är om vi ska, vad är det för material jag ska använda, om jag ska ett brickhus helt. Det känns ju lite dumt. Vi har ju andesit. Och det har jag väl inte här, utan då måste jag iväg på äventyr till en nyrenderad chunk. För det här är 1.9 chunk. Skulle ju kunna använda vanlig sten faktiskt. Fast det ser så vanligt ut. Vi får gå på äventyr. Vi behöver mat för äventyr, känner jag. Där har vi lite mat. Sen ska vi dumpa av oss lite material. Facklor kan man ta med sig. Bucket kan man ta med sig. Och som ni ser, jag bara trycker in saker här. Bara kolla odlingen också. Morötter. Så. Pang, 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 pang. Och då är frågan vart vi ska. Vi har sovit där, så spån är kvar. Och sen hade vi massa darkwood där som vi kan, eller dark oak. Jag ser alltid darkwood. Och börja springa iväg. Nu springer vi då alltså västerut. Jag borde kanske kolla först vart jag ska innan jag börjar springa ut. Så att vi kan hugga ner björken här som jag såg och färdigställa golvet först i alla fall. Men det är helt klart att vi behöver några av de nya stenarterna för att göra klart det här bygget. Så har vi sånt, och sen vill vi gärna ha en sapling till så vi kan bara ha i alla fall en björk här.
Där hade vi den. Tjoff! Sen måste jag höja upp det där också. Tjoff och tjoff. Så. Sen har vi ju faktiskt lite nya dörrar att välja mellan. Och det är väl Darkhold som är ganska snygg, eller? Vi testar. Det ser lite för mycket mansion ut. Så där blir det inte. Spruce då. Det där funkar väl. Det ser lite medeltidigt ut också. Vi kan redan nu sätta facklor här. Tjoff. Sen ska det här vara under tak. Så att vi skulle kunna göra mer sånt. Det ska iväg hela där, ja. Mer sånt. Mer sånt. Mer sånt. Göra till slabs. Och så. Och så. Och så är vi i alla fall 22 stycken. Så. Och sådär. Och sen kommer taket vara en nivå här. Så att vi kan lika gärna köra hela vägen. Det känns lite lågt, tycker jag. Jag tror vi ska höja upp den till 4 i alla fall. Nu måste jag skaffa lava också. Där skulle det kunna vara så. Fast det ska det inte vara heller. Vi gör så här att vi får hitta på något annat block över där. Sen ska den där vi kan köra så. Någonting att slå på bara. Så vi får upp den. Kanske iron bars eller något sånt där. Se en till. Så. Och sen ska vi ha mera, där hade vi sånt. Tre stycken till. Ja, vi kan lika gärna göra en del så vi har. Där hade jag ju slabs. Och sen sådär. Och sen ska egentligen den här kommer höjas lite till. Och frågan är vi behöver nästan göra ett testtak. Fram med dörten, säger jag. Så, där hade vi björk också. Det var ju intressant. Och då börjar vi här. Pang, pang, pang. Pang, pang. Pang, pang. Pang, pang. Vi tänker om. Så. Två så. Kör vi. Två. Och tre. Och upp. Och två. Och pang. Och pang. Och pang. Så där kommer taket vara. Och då behöver vi. Så, så. Alltså två till. En, två. Nej. Det börjar se ut som ett tempel mer. Men ja, vi kommer bryta upp det med lite andra stenar sen. Så där då.
Och sen kommer det vara tak. Typ trapp, trapp. Jag borde egentligen... Oj, där var det hunden. Nästa avsnitt gör vi nog så att vi går på äventyr och hittar de nya stenarna. Så lämna gärna en kommentar vad ni tycker. Vad tror ni kommer att bli något vettigt bygge det här? Och glöm inte att besöka Fig Whip också. Och även hoppa över till Stamsite och skriva ett litet grattis där till 200 000. Länk till Fig Whip finns i beskrivningen. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej! Say